Ja, stort tack för att jag får komma hit och presentera Kungsleden. Jag heter som sagt Ylva Sarby Westman och är vice vd i bolaget. Vår vision är att skapa attraktiva och hållbara platser som berikar människors arbetsdag. Och det gör vi genom att både utveckla husen, men också området mellan husen och framförallt innehållet i huset. Och på det sättet så vill vi att våra kunder ska trivas så bra det bara går och bli så framgångsrika som möjligt i våra fastigheter. Vår affärsmodell bygger på att vi arbetar aktivt med förvaltning och fastighetsutveckling. Men det bygger också på att vi är duktiga på att optimera vår fastighetsportfölj, avyttra fastigheter som inte bidrar lika mycket och istället investera i lönsamma projekt eller genom förvärv i fastigheter som passar oss bättre och på det sättet expandera fastighetsportföljen. Och genom att vara väldigt duktig på de här tre delarna så skapar vi aktieägarvärde, nöjda kunder, engagerade medarbetare och också samhällsnytta. Så här ser våra 10 största hyresgäster ut. De har en genomsnittlig hyreskontraktsduration på 5 år. Och tittar man på portföljen eller på alla våra hyresavtal i Kungsleden så är det en god diversifiering med stora och små nationella och internationella bolag och också en stor andel offentliga hyresgäster. Och den genomsnittliga återstående hyreskontraktsdurationen för hela företaget är nästan 4 år. Jag kan inte låta bli att visa den här bilden från vår Q3-publicering som vi gjorde här om veckan. Vi var glada att kunna leverera en stark rapport. Och här och nu så har Kungsleden 223 fastigheter. En uthyrningsbar area på drygt 2 miljoner kvadratmeter och ett fastighetsvärde på drygt 34 miljarder. Det är en stark hyresmarknad och vi redovisar ökade hyresintäkter på nästan 1,8 miljarder. Det är 20 miljoner mer än motsvarande period föregående år, trots att vi har varit nettosäljare under den här perioden och förlorat hyresintäkter på 30 miljoner till följd av att vi har sålt fler fastigheter än vad vi har förvärvat. Vi har ett starkt förvaltningsresultat, upp 11% till 821 miljoner. Både till följd av ökade driftnetton men också till följd av lägre finansiella kostnader och lägre administrationskostnader. Vi har orealiserade värdeförändringar i fastighetsbeståndet på nästan 1,3 miljarder under delårsperioden. Vilket är ett lyft med 4,2%. Och våra nyuthyrningar då är vårt kanske allra viktigaste mätetal. Vi har tecknat nya hyresavtal till ett hyresvärde på 167 miljoner. Det är en god tillväxt i Sverige och inte minst i de tillväxtmarknader där vi finns. Och det resulterar i stark efterfrågan på kontorslokaler och fina nyuthyrningssiffror. Och nettouthyrningen som är inflytt minus avflytt hamnade på 27 miljoner för delårsperioden. Men där har vi en stark pipeline och hoppas redovisa ett betydligt bättre resultat i Q4. Ja, omförhandlingen som också är viktig är vi väldigt glada över att vi i år har lyckats omförhandla hyror hittills på ett värde av 150 miljoner. 50 miljoner mer än förra året med en genomsnittlig hyresökning i de omförhandlingarna på 11%. Och tittar man då på Stockholm som ju går urstarkt så är den genomsnittliga hyresökningen 16% i de hyresavtal som vi har omförhandlat där. Och vi har en uthyrningsgrad som ligger nära 92%. Kungsledens fastighetsportfölj har genomgått en transformation under de senaste åren. Vi bytte strategi i början av 2013. Gick från att vara opportunistiskt drivna till att bli en långsiktig fastighetsägare. Då behöver fastighetsportföljen se annorlunda ut. Och vi började framförallt med att avyttra fastigheter som inte var rätt för oss. Vi har gjort transaktioner för ungefär 25 miljarder sedan dess. Och har nu en fastighetsportfölj som vi är väldigt nöjda med. Den har gått från ett värde på knappt 14 miljarder till att idag vara värd 34 miljarder. Vi har gjort en stor ökning av kontorsandelen. Vi såg en stark
tillväxt i tjänstesektorn och ville öka det här. Vi har gått från 32% i kontor till att idag ha 73% av vårt bestånd i kontorsfastigheter. Och framför allt har vi gjort en geografisk ompositionering. Idag har vi 85% av vårt fastighetsvärde på drygt 34 miljarder i Stockholm, Göteborg, Malmö och Västerås. I marknader där vi ser en väldigt stark tillväxt. Därutöver finns vi i 17 kommuner i dagsläget och vi har då lämnat fastigheter i ungefär 110 kommuner i de här försäljningarna som vi har gjort. Så nu har vi en fastighetsportfölj i starka marknader och i det segment som vi vill vara i. Jag nämnde att de här värdeförändringarna på nästan 1,3 miljarder under delårsperioden då, delvis kom från förbättrade driftnetton och stark hyresmarknad som ni kan se där, nästan 900 miljoner till följd av förändringar i framtida driftnetton och nästan 700 miljoner till följd av att marknadens avkastningskrav har gått ner. Det genomsnittliga avkastningskravet som vi använder i våra värderingar nu ligger på 5,5%. Och jag skulle vilja exemplifiera hur vi arbetar med värdeskapande i våra fastigheter och visa den här bilden från Danderyd utanför norr om Stockholm. Där är vi den dominerande fastighetsägaren, äger ungefär 100 000 kvadratmeter kontor. Och vi förvärvade då de här fyra fastigheterna som ni ser i grafen under 2013. Och om vi tittar på den största fastigheten som är den översta grafen, den är nästan 40 000 kvadratmeter i bästa läge i Danderyd, så låg snitthyran i den fastigheten på ungefär 1700 kronor per kvadratmeter när vi tillträdde det här beståndet. Idag tecknar vi hyresavtal på 2400 kronor per kvadratmeter och vi har toppnoteringar även över det. Och det här i kombination med att vi har tagit ner vakansgraden från 20% till att idag ligga en bra bit under 6% har ju resulterat i en fantastisk värdeutveckling. Så om vi tittar på den nedre tabellen där till höger och jämför vad vi har förvärvat de här fastigheterna för och vi lägger på allt som vi har investerat i hyresgästanpassningar så jämför vi det med vad fastigheterna är värderade till idag. Då är det en värdeökning däremellan på nästan 50%. Och det motsvarar då tillsammans med de driftnetton vi har fått en årlig genomsnittlig totalavkastning i det här klustret på nästan 17%. Så att det är ett fantastiskt exempel på hur vi arbetar med att modernisera, investera, hyra ut, sänka vakansgrader och skapa ett attraktivt kluster som ökar i värde. En annan viktig del av vår affärsidé är att jobba aktivt med fastighetsutveckling. Och det här är ett exempel på ett projekt som vi precis har färdigställt i Kista, också norr om Stockholm, där vi har konverterat ett omoderna kontorslokaler till ett toppmodernt lägenhetshotell. Tecknat ett 20-årigt hyresavtal med en bra operatör som nu för någon månad sedan öppnade 160 rum här. En total investeringsvolym på 122 miljoner. Och ett exempel då på hur vi har kunnat konvertera någonting för att erbjuda en produkt som det råder stor efterfrågan på i den här marknaden. Och om man tittar på resten då av de stora pågående projekten så får vi då stryka Holar 1 som står på andra raden för det är det jag precis berättade om. Och då har vi fem stycken stora projekt i genomförande skede just nu. De har en total investeringsvolym på 1,1 miljarder och hittills har vi lagt ner ungefär 400 miljoner i de här pågående projekten. Och som ni kan se där under occupancy rate så är många av de här fullt uthyrda eller har en god uthyrningsgrad. Och de ska då bidra i estimated rental value som ni ser med hyresintäkter på 137 miljoner den dagen de står färdiga och inflyttade. Och alla de här projekten löper på enligt tidplan och budget och kommer ju bli ett fantastiskt tillskott till Kungsledens fastighetsportfölj. Våran funding mix har också ändrats enormt mycket under de här senaste åren. Och det har helt enkelt att göra med den starka finansiella ställning som Kungsleden har uppnått idag. Vi har ju arbetat hårt och målmedvetet med att ta ner den finansiella risken i bolaget. Vi har sänkt belåningsgraden från att ligga runt 68% till att idag ligga på 48,1%.
Och det här arbetet har ju lett fram till att vi då för drygt ett år sedan erhöll vår första officiella rating på Kungsleden. BA1 med positiv outlook, vilket är då en nivå under investment grade. Och vi arbetar nu hårt för att vi ska nå investment grade, och planen och prognosen är att vi kommer kunna göra det under första kvartalet 2019. Det får en enorm påverkan och har redan fått på våran prissättning i marknaden. Vi emitterade obligationer här efter sommaren på ungefär 500 miljoner och såg då att vi hamnade 20-25 punkter lägre än vad vi hade gjort innan marknaden förväntade sig att vi närmar oss det här investment grade-nivån. Och vi tror att det är 20-25 punkter ytterligare lägre som det handlar om den dagen vi då lyckas nå detta. Så den här starkare finansiella ställningen, den har helt enkelt möjliggjort en helt annan upplåning i kapitalmarknaden för oss, och framförallt genom emission av icke-säkerställda obligationer. Som ni ser, stapeln där utgör ungefär då 36% av vår totala finansiering i dagsläget. Och traditionella banklån har då minskat till 40%. Den här diversifieringen tycker vi är väldigt bra. Vi är nöjda med det här som det ser ut nu. Det är ungefär på den nivån som vi tycker att det bör ligga. Och det är ju otroligt kul att se att kapitalmarknaden och bankerna verkligen har omprisat Kungsleden nu. Att man har förstått den kvalitetsresa som har gjorts både i fastighetsbeståndet men också i balansräkningen och den finansiella ställningen. Sen är det väldigt roligt att kunna berätta om den här gröna delen som ni kanske svagt anar i obligationsstapeln. För att i mars i år, då emitterade Kungsleden en stor grön obligation. Vi har arbetat målmedvetet med ett ambitiöst hållbarhetsarbete under många år. Arbetar för att miljöcertifiera våra fastigheter, minska deras klimatpåverkan. Och det här möjliggjorde då att vi kunde gå ut och erbjuda då investerarna en helt och hållet grön investeringsmöjlighet. Vi siktade på att nå ungefär 1 miljard i den här obligationen, men det var ett enormt intresse och vi lyckades då i första omgången få hem 2,5 miljard. Och nu har den i efterhand utökats och ligger då på 2,7 miljarder den här obligationen. Så ett väldigt, väldigt fint kvitto på att det här hållbarhetsarbetet lönar sig. För det blev både en lägre kostnad i den här obligationen, och framför allt så breddade det investerarbasen kraftigt. Vi såg ett stort antal nya investerare som inte har investerat i Kungsleden tidigare som var väldigt intresserade av att då gå in i den här gröna obligationen. Så att sammantaget då så har det här lett till att våra finansiella kostnader har sjunkit avsevärt. Och efter att vi nu i Q3 har refinansierat några ränteswappar så ligger våran genomsnittliga räntekostnad på 1,9%. Och den här nedgången av räntan, den har vi då lyckats med samtidigt som vi då har förlängt vår kapitalbindningstid till 5 år och vår räntebindningstid till 2,9 år. Så den här räntebindningsprofilen som vi har nu, den gör att Kungsleden är väldigt motståndskraftiga den dagen som räntorna börjar gå upp igen. Och som sagt, omprisningen i marknaden känns som ett fint kvitto på den kvalitetsförflyttning som vi har gjort. Sen måste jag ju säga någonting om vår Göteborgsportfölj nu när vi är här idag. Kungsledarna fastigheter för ungefär 2,5 miljarder i Göteborgs stad i dagsläget. Och i januari här kommer den siffran ticka över 3 miljarders nivån. För då tillträder vi den sista fastigheten i det här kvarteret Tändstickan i Södra Centrum som vi förvärvade i början av året. Så att det känns fantastiskt kul med det fina, moderna kontorsbeståndet. Framöver då, lite utblick. Ja,
Först och främst så är det viktigt för oss att kapitalisera på den här urstarka hyresmarknaden som vi ser. De här staplarna i grafen som man läser av på den vänstra axeln visar hyresutvecklingen sedan 2012 i våra fyra prioriterade marknader. Och rådgivaren Newsec som har tagit fram den här bilden åt oss, de har också gjort en bedömning för 2019. Och som ni ser så ökar då de här staplarna i alla våra marknader även nästa år. Vilket betyder att vi behöver vara enormt aktiva fortsatt på nyuthyrningssidan och på omförhandlingssidan för att verkligen kunna dra nytta av detta. Och det som är extra roligt att notera, det är att den lilla stapeln där som är Västerås och som har legat väldigt flätt på hyror kanske runt 1400 kronor per kvadratmeter under alla år, nu plötsligt har tagit fart och vi tecknar stora hyresavtal på kanske runt 2000 kronor per kvadratmeter. Och vi har till och med toppnoteringar på 3000 kronor per kvadratmeter där. Så det har verkligen hänt något till följd av hur Mälardalen och Stockholm växer ihop naturligtvis. Och det finns en stark ekonomisk tillväxt där. Så att utnyttja detta är en viktig utmaning för oss. Och det andra, att lyckas leverera i det här omfattande investeringsprogrammet som vi har framför oss. Vi gick ut 2017 och presenterade ett investeringsprogram på 3 miljarder. I tabellen som ni ser där nedan så redovisar det att det är utvecklingsprojekt. Till exempel som det här lägenhetshotellet i Kista som jag precis presenterade. Det är hyresgästanpassningar när vi investerar för att kunna hyra ut till högre hyror och till bra hyresgäster och andra värdeskapande investeringar. Och det är underhållsinvesteringar som vi gör för att ta hand om vårt fastighetsbestånd. Och ni kan se då att åren tillbaka i tiden så har den här totala investeringsvolymen legat betydligt lägre. Och tittar man ännu mer bakåt så har legat under knappt en halv miljard årligen. Till att vi nu verkligen accelererar här. Vi ser att det är väldigt god lönsamhet i de här investeringarna. Och vi ligger nu då på ungefär en miljard årligen. Och vi har där som ni ser i den översta raden ett avkastningskrav på de här investeringarna som motsvarar då en IRR eller internal rate of return på 9%. Så att därför är det viktigt för oss att fokusera på en stor andel projekt också vid sidan av att vi naturligtvis också förvärvar strategiska fastigheter. Och avslutningsvis då, när vi gick ut och presenterade det här investeringsprogrammet för Kungsleden 2017, då sa vi att när vi realiserar de här projekten och när vi lyckas få ner vakansgraden och vi lyckas med de här uthyrningarna som vi har föresatt oss, då ska Kungsleden ha ett årligt förvaltningsresultat på 1,2 miljarder. Och vi såg då att det skulle vara möjligt 2020. Nu har uthyrningsmarknaden varit stark och det har gått bra i de här projekten. Så vid halvårsskiftet kommunicerade vi gentemot marknaden att vi kommer nå det här förvaltningsresultatet på 1,2 miljarder redan nästa år. Det motsvarar en ökning på 10% årligen då från 2017. Och det får bli mina sista ord här om våran resa, var vi befinner oss här och nu och vad vi ser framöver. Tack! Tack så mycket. Dags för lite frågor då. Du var så god. Tackar. Slå dig ner här så ska vi se. Det låter väldigt positivt och bra allt det här, va? Men sen så lite som vi lite tråkiga som vi ska vara här så tänkte vi måste fokusera lite grann på risker och hot och sådant också. Mm. Och när ni sitter och resonerar på kontoret, inte minst i ljuset av att vi har haft en fantastisk marknad under ett antal år. Vad ser ni som de främsta hoten? Ja, jag tror att fastighetsmarknaden är cyklisk. Värdena går upp och ner. Det är vi alla väl medvetna om. Och därför har vi gjort det här omfattande arbetet att ta ner belåningsgraden, att öka kvaliteten i beståndet. Så vi känner oss inte oroliga för det som kan tänkas hända i svallvågorna av att konjunkturen förändras och räntorna börjar stiga igen. Utan det känner vi att vi står väl rustade för. Utan det är snarare att vi höjer blicken och tittar på en orolig omvärld.
med politisk instabilitet och risk för handelskrig och risk för politiskt utfall i val och så som vi väl då tror skulle kunna påverka hur man ser på att investera i ett svenskt fastighetsbolag. Så att vi ser fortsatt den här goda ekonomiska tillväxten och att det leder till efterfrågan på kontor. Och vi är inte så oroliga för att det ska mattas, utan det handlar mer om vad händer i omvärlden. Mm. Ni har ju väldigt mycket tyngdpunkt på kontor och så det kan vara fel, du kan vara fel person att ställa frågan till. Ni har en liten andel, jag tror retail stod för 6%, alltså detaljhandel och liknande. Det är ju annars ett segment som lyfts fram av marknaden, aktiemarknaden rätt mycket, och bolag med tung retail-del har fått ta en del stryk på börsen. Lite mer som utomstående betraktare, ni har era 6% av intäkterna därifrån, men hur upplever ni? Ja, man kan säga att vår affärsplan då, som vi gjorde när vi ändrade strategin 2013, den handlade ju om att då kraftigt öka på kontorssidan och minska industri och även handelssegmentet av de här skälen som vi nu ser framför oss, där vi ser att e-handeln vinner mark och så vidare. Så att det är vi väldigt glada för att vi har gjort. Vi är också den andel handel vi har nu, det är sånt som bidrar väldigt tydligt i våra kluster som skapar service och mervärde för våra hyresgäster. Jag var inne på det med förarbete, det är ju nästan så att man måste nästan ha en liten andel, alltså, för annars så att det blir några procent hur man än gör, alltså, för det måste finnas någon servicebutik eller vad det handlar om för att folk ska vilja jobba i området överhuvudtaget. Va? Så att, verkligen. Logistik, liksom den andra sidan av det här myntet har det varit att logistik har ju varit väldigt het på, eller är ju väldigt het på börsen, och där har ni lite grann också, men inte hur tänker ni där? Ganska så mycket har vi ju där, och det är vi väldigt glada för nu mot bakgrund av att vi ser att det är starkt både Med tanke på er totala volym så är ni väl en av Sveriges större logistikfastighetsägare i och för sig, om man tar det så. Så är det. Så att, och det är vi väldigt glada för och väldigt nöjda med. Vi ser både stark efterfrågan i hyresmarknaden men också på transaktionsmarknaden där när det har kommit in, senaste transaktioner som har gjorts i marknaden är på väldigt, väldigt låga avkastningskrav då i logistiksegmentet. Mm. Så det känns fantastiskt bra. Mm. Sen ett ytterligare segment som vi lyssnade på, Ilja här, det samhällsbyggnadsbolaget. Precis före. Det är ju samhällsfastigheter och där de har tagit en väldigt stark position. Ni är inte alls inne på det området. Det är det absolut. Precis som jag nämnde då, så har vi en stor andel offentliga hyresgäster. Mm. Och vi har i vårt... Gränsdragningen där är kanske svår att göra. Absolut. Men vi har mycket... Alltså, vi har absolut även samhällsfastigheter i vår portfölj, även om vi har valt att redovisa det. Vi har bland annat nu en stor investering på gång till kriminalvården i Östersund, till ett häkte där uppe. Okay. Som ett exempel. Och det är ju toppen med starkaste möjliga hyresgästen och långa avtal och stabila motparter. Så att det är hur vi gärna ut till. Ja, okay. Har vi publikfrågor? Ingenting. Allt är glasklart och utrett. Bra. Det har ju skett en väldig förändring av Kungsleden under några år nu och med den här koncentrationen till storstäderna. Mm. Men ni är fortfarande kvar, det är förmodligen en rätt liten del av det totala världen, ni är fortfarande kvar Hässleholm och lite sånt här. Och tänker ni kliva av alla de här lite mindre orterna efterhand, eller hur? Ja, man kan väl säga vi finns i 17 kommuner idag utöver de här fyra prioriterade marknaderna som jag nämnde. Ja. Och vi tittar ju och analyserar dem liksom var och en för sig i vårt optimeringsarbete och funderar på, är det här liksom ett bestånd som vi vill bygga vidare på eller som vi vill kanske lämna då på sikt. Så att i stora drag så är vi nöjda med de kommunerna och de fastighetsmarknaderna som råder där. Men vi funderar ju naturligtvis på om det är någon där vi kanske ska sälja då för att kunna istället växa i en mer prioriterad marknad. Mm, mm, mm. Har det dykt upp någon publikfråga nu då? Ja, varsågod. Just det.
Frågan gäller alltså löptiden för de nytecknade kontrakten. Menar du 4-5 års löptid? Eller? Mm. Ja, ja. Mm, just det. Och frågan är om det är längre löptider i de färskaste kontrakten. Och svaret är faktiskt att det är en kombination. Det finns en kategori hyresgäster som kanske primärt mindre hyresgäster som behöver mycket flexibilitet och som snarare vill ha ännu större möjligheter att växa eller minska eller byta lokal på annat vis. Och det försöker vi tillmötesgå för att vara liksom den bästa hyresvärden till den typen av företag. Men sen ser vi också en stor andel där man snarare vill kunna investera mycket både för egen del och att vi gör det, och då av naturliga skäl så är man beredd att teckna betydligt längre hyresavtal. Så att vi ser en liksom, det finns hela kedjan från kortare till betydligt längre avtalsperioder i de avtal vi skriver idag. Och vi kopplar återigen till den förra presentationen här, så såg vi då att samhällsbyggnadsbolaget har expanderat, köpt en hel del fastigheter i Norge och Finland. Och historiskt sett så har väl inte alla svenska fastighetsinvesterare utomlands varit helt lyckade. Men sneglar ni någonting på grannländerna? Eller tycker ni att det finns tillräckligt mycket att göra i Sverige fortfarande? Ja, vi i samband med att vi lanserade den nya strategin, då var vi väldigt tydliga mot marknaden på att vi ska bli bäst på kommersiella fastigheter i Sverige. Och därför har vi under den här transformationsfasen fokuserat på den svenska marknaden helt och hållet och avyttrat de få fastigheter som vi hade i andra länder. Men därmed inte sagt att vi inte sneglar från analyssidan på de nordiska grannländerna och följer dem med marknaderna noga och tittar på en del investeringsmöjligheter som är ute där. Mm. Så att än så länge så är vi uteslutande i Sverige. Vad känns då mer intressant eller alternativt mindre intressant av grannländer? Nej, men jag skulle vilja säga att... Men det är väl snarare städer egentligen som attraherar? Ja, absolut, absolut. Så är det. Och därutöver så finns det fortsatt mycket bra investeringsmöjligheter på den svenska marknaden. Så att vi upplever både i liksom projekt och i investeringar i det befintliga fastighetsbeståndet och också genom förvärv. Så att jag tycker ju att... Och det leder till att de här fyra prioriterade marknaderna är ändå nummer ett för oss fortsatt. Vi vill jättegärna växa i Göteborg till exempel. Mm, mm. Okej, okay. Sen så nämnde du det här med gröna obligationer som är ett nytt fenomen som har kommit starkt de senaste åren. Som man har hört talas om, men det är ju intressant. Men sen i praktiken, de här pengarna kan ni ju inte använda hur som helst när ni har emitterat, utan de är väl kopplade till att visa att det ska hanteras på ett visst sätt. Ni kan inte köpa sprit för dem. Nej, det kan vi inte göra, utan det finns ju då, de är då helt och hållet öronmärkta till topp certifierade fastigheter som till exempel Tändstickan här i Göteborg som vi visade som har väldigt hög när det gäller energi när det gäller hur medarbetarna reser till och från när det gäller att man inte får röka utanför fastigheten, det är liksom hela hållbarhetsperspektivet. Och det är också viktigt att liksom en tillräckligt stor andel kommer just från energibesparingsdelen eftersom det är den största klimatpåverkan då, som våra fastigheter har. Så att vi avser att vi vill att alla våra fastigheter ska vara gröna framöver och att all vår finansiering ska vara grön. Ja. Det är vår ambition. Ja. Ja. Det var väl ett bra slutord, tycker jag. Ja. Fint. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.